Unga människor har snabbare reaktionsförmåga än äldre. Det stämmer på de allra flesta områden, men inte i trafiken. Mängder av undersökningar i körsimulatorer visar att förare i 35-50-årsåldern reagerar snabbare i trafiksituationer än både yngre och äldre förare. Skillnaden beror på rutin. I verkliga, svåra trafiksituationer gäller det att tolka många olika intryck och snabbt läsa av trafiksituationen. Det klarar den rutinerade föraren bäst. Unga förare har ofta ett offensivt körsätt. De accelererar snabbare, bromsar senare och håller ofta högre fart. Då de dessutom är ovana att läsa av trafiksituationen är risken för olyckor större. Bromssträckan ökar till exempel med kvadraten av hastigheten, vilket innebär att en liten farthöjning ger betydligt längre bromssträcka. När du som ovan förare kommer ut på vägarna, inrikta dig på att köra defensivt. Det innebär att du kör med stor säkerhetsmarginal så att du verkligen hinner med att ta hänsyn till dina medtrafikanter, att du visar respekt och gott omdöme.